gå långt ut. Det måste stämma lite grann så att det måste bli lucka bakom de här som alltså, kommer att köra till. Det kommer att lukta bränt gummi i den första kurvan här. Jag tror att det blir en del körning. Någonting ytterligare att fylla på med, Fredrik? Nej, nu får de fylla i lappen snabbt om de ska vara med. Det får de göra. Oj, oj, oj. Kolla Final B. Den är nästan lite tät. Ja, får tuffa på bett ordentligt. Vad händer om den blir utan rygg i andra spåren? Ja, då kan det ju bli körning, men det blir det i alla fall. Det skulle han komma till ledningen där, du bättre lätt och fast. Luktar det? Bränt gummi? Ja, det kan man göra. De har varvat upp i alla fall. Ja. Får vi se, spänn fast säkerhetsbältena. Nu kör vi B755 Top 7. Cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har snabb inledning från nummer 2 hos Janna Bucco. Slutmanos av nummer 3, Ebony Bucco. Körning mellan dessa två. 3 Ebony Bucco, 2 hos Janna Bucco. Vi har med där också nummer 4, Final Dream. I ledningen är nummer 3, Ebony Bucco. I ryggen följer 2, Oceana Bucco. Först i andra spår 4, Final Dream. Andra ytter 8, Ad Hoc. Tredje ytter för 10, Exclamation Mark. På gång då via tredje spår nummer 5, My Dream Art. På väg upp till 500 meter. Vi kommer upp till halva varvet på kilometertiden. 1.09,5. Ny ledare då nummer 4, Final Dream. Först i andra spår 8, Ad Hoc. Kvar i tredje spår 5, My Dream Art. Det är frisk körning och bra tempo i loppet. Vi har det bakom nummer 3, Ebony Bucco. Följde bakom av nummer 2, Oceana Bucco. Vi lopp i kör för 11, Ribå. 9, Smokey Herman finns invänd. Längre ner nummer 10, Exclamation Mark. Längre ner också nummer 12, Overtime. Och så fin och 7, Island Life. Upp till 1000 meters passering. Med nummer 4, Final Dream. Vi kommer dit på en 10,0. En 10,0 med nummer 4, Final Dream, och nummer 8, Ad Hoc. Då kommer via spåren ett Raining Money. Via spåren vi har mellan vänster också nummer 2, Oceana Bucco. Längre ner också nummer 5, My Dream Art. Galopperar gör nummer 9, Smokey Herman. I utgången av den sista svängen så leder nummer 4, Final Dream. 4 Final Dream, 8 Ad Hoc följer det bakom i andra spår. Här provar igen då nummer 1, Raining Money. Det är 4 Final Dream, där med 8 Ad Hoc, här kommer nummer 1, Raining Money. Stora vägen mellan nästa, det fortfarande Final Dream in, men det är Ad Hoc längst ut för Island Life. 4 Final Dream med Island Life, det sista bidrar, det har du på! Underhållningsvärdet är högt alltså. Ja, verkligen. Alltså, som de körde där. Ja, det blev en riktig körning. Och alla duktig var han Final Dream, Linda Selström. Kul att det fick vinna Magnus Järmeryd. Ja, den håller väl undan fyra. Ja, borde göra med vilken avslutning av Island Life. Den har ju varnat för väldigt mycket Robert Berg. Riktig gillar. Sen var ju nummer 8. Ja, då kom det jättebra. Men det var, jag tyckte det var kul för Linda Selström som fick vinna med nummer 4 Final Dream. Vad säger du om Fredrik om upploppet? Med hela loppet. I med det här initiativet av Jeppson att ta emot på den här Dream Art kom. Det öppnade upp att det blev körning hela vägen, så att det var häftigt att se. Det var ett riktigt topplopp och vinnaren var ju värdig. Hon hade ju väldigt tur att stallkamraten Ebony Bucco snuvade hos Janna Bucco på ledningen, för att annars är det säkert man hade hittat den här positionen. Rosigt täckning hade Jeppson också för sig. Ja, den var ju jättebra. Man undrar vad han höll på med. Han hade täckning. Och tänk om Berg kommer lite tidigare. Vilken avslutning av Island Life alltså, nummer 7. Och så måste han korrigera. Han hänger ju alltid ner. Ja, det är inget nytt med han. Det är ju någon... Han... Där. Ja, den torskar han loppet. Han får ta ut det där. Han ser den och fram alltså. Ja, du varnar oss, Fredrik. Du la märke till Robert Bergs provstart där med Island Life. Ja, han var. Men han hade insett också att det var lite fullt invändigt där. Så att det
Det var bara för att den skulle vara vaken till sätt som han gjorde det där. Då. Här har vi målfotot också. Jag vill räkna in hela topp 7. 4, 7, 8, 1, 10, 2, 12, 5. 12. 12, ja. Reserv 5. Om någon hade varit utanför här. Så här man, köra, man får ju köra utanför. Och bränt gummi luktade det. Ja, det blev en körning som vi trodde och hoppades på. Han kan röra på sig. Men... Ja. Och även var nära galopp där inne i svängen när han bara kunde dra höger bak. Och, men han vill bara springa i Benebocco. Det är liksom en otrolig... Trots att inte travet var med riktigt i de där farterna så höll han upp grejerna. Jag ser hur Örjan kommer här med full fart, men då bryter den ner och börjar dra höger och då får jag korrigera med ett Raining Money så försvann den segerchansen. Ja, och Erik Ahlsson valde att gå in med det där med 10 exclamation mark. Han satt ju framför 7 Island Life innan. Ja, men det var nog rätt. Erik tror jag gjorde rätt. Han hade inte fått luckan. Så att, den får vi passa framöver fortfarande. Men återigen, vilken avslut. Och det är sista korrigeringen av Robert Berg. Här kommer där. Där torskar han av loppet. Han hinner nog fram annars. Men det var kul att fyra vann Final Dream. Linda Selström är det. Ja. Och Magnus Järnemyr tränare. Här kommer han. Gud Magnus, det var ingen bluff nästan för dig. Nej, det var väl vad alla trodde. Loppet blev verkligen vilket race. Alltså det är ett sjukt. Har du sett det? Nej, inte sett det med puls. Herregud. Vi alltid synad The Final Dream. Vad känner du inombords när han bjuder till så fint? Alltså där. Han har gjort det jättebra egentligen hela tiden. Men det här sista starten har vi känt att det var någonting extra. Och där har hon gått över ledningen så vi vet att han är ju... Han biter ju från sig. Han gör det. Jag var lite rädd för att han skulle komma bakifrån där och komma långt ut där. Men han... Jag trodde på bra chansen att vi tar över. Men sen var han på 10. Det är helt sjukt. Alltså det är... Helt underbart. Han springer verkligen för husse och matte. Kan du hålla med om det? Ja, nu är inte vi som är husse och matte utan det är ju Janne som är i hästen. Men vi gör ett jättejobb, jag och Linda med hästen. Så att, ja, vi är jätteglada. Hur mycket betyder en V75-seger som ändå är då? Han har varit ut på tuffa hästar, men nu är ändå V75. Ja, det här är ju första V75-seger för oss. Det var han som gjorde att vi klev över miljonen på inkört i år. Och, ja, men det är alltså när hästen har Linda haft honom sen. Sen han var liten och ja, var med hela hans karriär, så ja, han betyder mycket. Kan de lägga ner handbollen och så nu? Det är trav som gäller. Ja, för min del. Ja, det är roligt att det är så fint. Ja, gör det. Det här är svårt allt, såklart. I alla fall när man vinner. Bra jobbat och grattis. Tack så mycket.